Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb utifrån nummer 5, Sarabona AT, som tar ledning före nummer 7, Livy Offshore. Sedan nummer 4, Lancelot Brodde, som fjärde häst favoriten är Sanchez Arras. Det var kort galopp för 12, Fade Away. Ur första kurvan så leder nummer 5, Sarabona AT, före nummer 4, Lancelot Brodde och 7, Livy Offshore. Utvändigt är favoriten ett Sanchez Arras. Upp till första 500 meter efter en 11,5. Leder gör det för nummer 5, Sarabona AT, före 3, Lancelot Brodde. Då är det nummer 3, Le Piment, som har tagit hand om ledningen. 3, Le Piment, före nummer 5, Sarabona AT. Utvändigt där finns då favoriten nummer 1, Sanchez Arras. 3, Le Piment leder. Diskvalificerad nummer 7, Livy Offshore, Joakim Lövgren. 1000 meter efter 1,14. Vi börjar strax sista varvet med 3, Le Piment i ledning. Längden före nummer 5, Sarabona AT, och favoriten 1, Sanchez Arras. I tredje par är det 4, Lancelot Brodde, 11, Rembush RD, som i rygg har 10, Midnight Special. Där bakom 9, Outlook, som i sin rygg har nummer 8, Chica Degli Olivi. Invändigt där finns 6, Borups Slotter. Längre ner också nummer 12, Fade Away, 2, Isa S. Ut på sista bortre långsidan avancerar nummer 9, Outlook. Leder gör 3, Le Piment. Utvändigt finns favoriten 1, Sanchez Arras. Där bakom 5, Sarabona AT, 11, Rembush RD, i tredje spår 9, Outlook. In i sista kurvan då med nummer 3, Le Piment i ledningen. Snett utvändigt favoriten 1, Sanchez Arras. Ryggledan 5, Sarabona AT, i tredje spår 9, Outlook. Mellan hästar också nummer 12, Rembush, nummer 11, Rembush RD. Sedan som sjätte nummer 10, Midnight Special. Men in på upploppet 3, Le Piment, före favoriten 1, Sanchez Arras. 3, Le Piment leder. Utvändigt finns favoriten 1, Sanchez Arras, som försöker att gå i näkan per mitt på upploppet. Men det är fortfarande 3, Le Piment, som har någon längd till 1, Sanchez Arras. Långt ut kommer 10, Midnight Special, men det är 3, Le Piment.